entreprenörskap, det är så här för killar i kostym, det är ingenting för mig, jag bryr mig, alltså så här. Jag kommer från en familj som är så här, ja men man knegar liksom. Man har kanske en bild av så här, okay, men en vd ska vara på ett visst sätt. Titeln öppnar upp dörrar till att komma till möten, men på möten så märker jag att jag måste liksom matcha upp så här seriositeten. Mm. Och jag är ganska, pratar mycket, gestikulerar mycket och ibland tas det som en svaghet. Vänder man det till sin fördel så blir det en unikitet. Det är mycket roligare att hänga med mig än att hänga med någon gammal gubbe som heter Sven liksom. Har du sett en förändring där på slutet? Har det hänt någonting där de senaste åren? Ja, men jag har ju ändrat min inställning från det här med att entreprenörskap bara är för killar i kostym till att alla kan. Nej, men så du har i alla fall ändrat din... Världens minsta marknadsundersökning. Jag frågar mig själv vad jag tycker.